Hej, jag heter Erik Skarfors. Och jag heter Joakim Gilleblad. Tillsammans äger och driver vi Sala Vassklippning. Som världens största vassklippningsföretag så bedriver vi verksamhet både inom det offentliga och det privata i hela Sverige. Jag tror att vi har blivit nominerade tack vare att vi som enda Sala-företag blivit nominerade till DI Gasell under 2021. Och att vi utöver det är en väldigt stor arbetsgivare för unga på arbetsmarknaden. Som uppväxta i Sala så är vi jättestolta över att vi kan ha Sala som bas och kunna erbjuda massa ungdomar arbeten och jobba framåt med Sala som bas. Solkraft direkt. Vi är experter på solenergi och elbilsladdning. Bland våra kunder finns fastighetsbolag, lantbruk och tillverkande industrier. Anledningen varför vi är nominerade är för att våra kunder får betalt för sina elräkningar. Och nöjda kunder skapar tillväxt. Sala för oss är platsen där vi har byggt vår första hem. Och där vi har uppfostrat våra barn. Och givetvis, här har vi startat Solkraft direkt. Hej! Det är vi som är Gruvtornet, ett familjeägt fastighetsföretag som förvaltar och utvecklar fastigheter mitt i Sala. Vi är ett familjeägt företag som sedan 70-talet förvaltat och utvecklat fastigheter mitt i Sala. Domus blev gallerian. Tingsrätt blev hotelltinget. En fabrik blev till Dollarstore. Vi gillar lokal fastighetsutveckling. Sala är staden där vi växt upp och där vi har vårt hjärta. Här mår vi bra och här känner vi oss trygga. Bra kommunikationer till större städer. Borta bra, men hemma bäst. Vi skapar möjligheter för andra att växa.